Hej, Ella här och välkommen till min YouTube-kanal. Den senaste tiden så har jag i alla fall sett väldigt mycket armknitting runt om på YouTube. Främst amerikanska skulle jag säga. Och det var också väldigt länge sedan som jag gjorde en Ella testar-video. Så idag ska jag testa armknitting som går ut på att man typ stickar med mina händer som stickor. Så jag har en video framför mig när en tjej förklarar hur man ska göra. Och jag ska helt enkelt följa den videon och göra så gott det går. Och jag har heller inte lyckats hitta ett tillräckligt tjockt garn här i Sverige. Det här är ju USA, där finns ju allt. Så, igår kväll satt jag och klippte tygremsor av väldigt många meter tyg. Jag tror att jag har 100 meter tygremsa just nu. Så att jag går i alla fall in för det. Målet är att det här ska bli en filt. Sen får vi se hur det går. Okej. Jag har kollat på den här videon typ 3 gånger. Kommer fram till att man ska ha typ 5 fot. 1, 2, 3, 4, 5. Jag tar 6 för säkerhets skull. 5 fot ska man ha. Ska ta så här. Sen ska man göra så här. Ska man ta så. Vrida. Ta tag i här, i den. Och så dra. Bra! Bra början. Dra på den. Så ska man dra åt. Tydligen så, ju tajtare det är på armen, ju bättre blir det. Nu ska man ta svansen. Hålla i den så. Så. Den över, den under. Och sen ska man hålla i. Sen ska man ta tag i den andra. Där va? Vänta. Ja, så att man håller den så. Ta tummen där. Så. Så att man har den så. Sen ska man göra då. Ta den här handen. Här. Men gör lite fortare då. Så. Gå över den. Gå under den. Så. Och dra. Yes! Jag har fått första öglan. Den ska man dra åt också. Så. Så. Okej. Okay. Vänta. Ah. Mm. Slow. Så. Vänta. Nu. Jag var så glad att jag lyckades med första. Så att nu måste jag nästan gå tillbaka lite här. Den. Så. Och så gå runt. Så. Ja. Över. Över. Ja. I think I get it. Nej, nu tappar jag bort mig igen. Titta! Okej, nu ska jag fortsätta och göra några till av de här. Fan, det här kommer ju inte räcka. Jag som tyckte att jag tog jättemycket och sen så räckte det inte ens till hälften. Jag tänkte att jag skulle ta typ 18 ugglor, heter det. Så, då har jag gjort 20 stycken såna här och min arm känns typ gipsad och jag har ingen blod i den. Men vad gör man inte för konsten? Okej, nu ska jag hålla i svansen. Nu ska man hålla i den här så här. Ska man ta den yttersta? Ska man ta av den? Dra upp. Vrida mot mig. Och på. Dra. Och så högt upp man kan. Da, va, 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 va. Känner att jag fattar allt. Och sen så bara, va? Nej, vänta lite här nu. Så, åt det hållet. Okej. Då var hela över. På den här sidan. Vad ska man göra nu då? Jag har ett bandage på den här armen. Och kolla på den här alltså. Jag är helt förstörd. Vänta, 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 vänta. Vänta, vänta. Håller den så nu? Så. Nu drar inte åt lika hårt här. Det här ser inget bra ut. Då har jag gjort 2 varv. Jag känner att jag jobbar vidare. Och sen så får vi se hur det
är när jag närmar mig slutet. Då har jag suttit här i typ några timmar och det börjar faktiskt likna någonting. Jag har... Oj, vad är det här för någonting? Oh no! What is this? This shouldn't be here. Det ser ut som att jag typ tappat en mask eller någonting. Jaja, ingenting kan vara perfekt. Men, det här är ungefär hur mycket jag har kvar på rullen. Så jag tänker att jag vågar nog köra ett varv till. Och sen ska jag göra det som hon på filmen kallar cast away. Ja, något sånt. Jag ska i alla fall testa det. För att liksom kunna stänga stickningen. Men vi kör ett varv till då. Alltså jag har haft sån blodstopp i mina armar så att det kommer vara mer hål än vad jag hade hoppats i den här. För att jag typ såhär inte kunnat dra åt så hårt som jag hade tänkt. Allt den här armen som den blir för tajt på. Undrar varför. Är det för att jag inte har någon känsla med vänsterarmen kanske? Alltså man vill ju inte fucka upp nu för då fuckas ju hela skiten. Man vill ju verkligen inte att så här, plötsligt hela filten ska börja så här, lösas upp. Uff, ångest. Okej, nu är frågan hur fan jag gör när jag kommer till sista. Så. Nu är jag på sista. Ska man våga klippa av det här nu? Tänk om hela barnen blir sönder. Okej, almost there. Det här betyder att jag är klar. Titta! En filt! Kanske inte är det snyggaste jag någonsin har gjort. Och det blev mycket större hål än vad jag hade hoppats att det skulle bli. Det smer ut som en dåligt stickad scarf. Men, och jag verkar ha typ tappat någon maska här någonstans. Också. Mitt på. Fan. Ja, nej. Kanske inte var det bästa jag gjort någonsin. Jag tror att det här är... Fan, ingen sida är ju snygg, eller? Jag tror att det är den här sidan som ska vara fin. För det är liksom sån här. Ja. Bra jobbat, Ella. Jag ska klippa av de här små bitarna också. Men det blir nog inte så mycket bättre än så här. Så det här var jag som testade arm knitting, eller armstickning. Som det kanske kallas på svenska. Tack för att du har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera på min YouTube-kanal. Så ses vi snart igen. Hej då!